Hej på er och välkomna till min kanal. Det är jag som är Carmen och idag är nu så är vi tillbaka med Göran i den här lilla serien som jag valt att kalla Från hemlös till miljonär. Jag tror att vi är typ på avsnitt, vad är det? 28, 29, 30, alltså vi har gjort ganska många avsnitt nu med Göran. Och idag ska vi göra en liten speciell grej. Vi ska nämligen spela en game mode som heter Siege Mentality. Siege Mentality 3. Det är en adversary mode. När jag spelar in det här så är det 2 gånger cash RP på den här game moden. Göran behöver pengar, så det är helt perfekt. Nu ser ni inte riktigt att det är Göran på grund av hur han ser ut. Och så ändrar de bara för det. Okej, det är inte jag som har host det här. Jag tänkte säga, men ni ser lite av frisyren, men det gör ni inte alls längre. Man gjorde det alldeles nyss, men inte det längre. Så här, jag har ingen aning om vad det här är för game mode egentligen. Jag har aldrig kört det här, vad jag kan komma på. Jag kanske gjort det någon för länge sedan. Men vad jag kan komma på är jag aldrig spelat den här game moden. Ska vi... Okej, det verkar fixas automatiskt. Folk håller alltid på sig att byta lag i grejer när det redan är balanserat. Så håller på att byta och då blir det så här, ena lag är fullt så tar det bara längre tid. Helt onödan. Men som sagt, det här är i alla fall en ny video med Göran. Äntligen, det kommer komma en till. Ganska snart hoppas jag. Jag hoppas det om det går som det ska. För att, ni vet, ganska nyligen köpte vi en bunker till Göran och den börjar bli full. Alltså det är snart fullt med product igen. Det var ju någon som lämnade, tror jag. För att, vänta, va? Han blev en NPC. Kolla. Vad fan, snyggt. Okej, take out the holdouts. Take out the holdouts. Okej, det här verkar ju vara någon team deathmatch grej. Eller är det det? Ska se, vi har 4 minuter och vi ska döda det andra laget då. Och vi är på den hela fartyget som vi gjorde i en video ganska nyligen också, när vi skulle smyga på och hämta något dokument i ett sånt där i ett sånt här mini-heist-uppdrag, ni vet. Åh! Vänta, hur lyckas man med det här då? Ja, men nice, bra vapen jag har liksom. Haha, bra där Göran. Du kan ju det här ju, du kan ju grejer när du väl vill alltså. Ska jag lyckas smyga upp här? Kom igen Göran. Åh! Oh! Göran, du är ju pro på det här. What? What? Jäklar! 3 kills där va? Det där var ju asbra. Hörde, det där om något förtjänar en like tycker jag. Alltså what? Ett shotgunskott i huvudet som var låg på marken sen. Alltså det var inte så svårt. Men de hade automatvapen. De måste ju ha övertaget tycker jag. Men jag vet inte. För det var ju någon som kastade granat också. Göran hade inga granater. Han hade bara en shotgun. Men jag vet inte. Det kanske bara kan plocka upp på marken eller någonting. Vi får se. För det borde ju vara att byta sida. Eller? Nej, det kanske man inte alls gör. Jag har faktiskt ingen aning. Jag har som sagt aldrig kört det här. Inte vad jag kan komma ihåg i alla fall. Och jag känner inte alls igen det. Okej, vi bytte sida faktiskt. Okej, jävlar. Nu ser ni att det är Göran i alla fall. Jag var snygg jag var sådär. I sina... Ja, vad ska man säga? Sin vita labbrock typ. Okej, så nu ska vi hålla det här stället då. Jäklar, vilka vapen vi har. Men jag antar att de är många, många fler. Åh! Nej! What a suicide! Vad hände? Hur? Hörrni, jag vet inte vad som hände där med Skvälli. Sköt iväg en granat. Får 2 kills tror jag det blev. Skjuter iväg en till granat och spränger. Då spränger jag sig själv. Göran, varför gjorde du det? Var det seriöst det som hände? Du står ju bara där. Dumskalle. Skjut dem i huvudet. Ja men vad var det där för taktik? Ja, det där var också weird. Alltså jag vet inte om det var Göran som på något vis lyckades spränga sig själv eller vad som hände. Vänta, det var bara en. Då blev vi loser när vi... Okej, jag fattar ingenting. Då blev vi 1-1 ju. Och så då förlorade vårt lag. Det här är inte rimligt alltså. Vi kör helt klart en till. Utan tvekan. Nu blir det en ny siege mentality. Det här såg ut att vara på typ ett parkeringshus. Det såg ut att vara det vi får se. Det verkade som det på bilden som man kunde kolla på här innan. Och alltså, det är ju skitmånga i mitt lag. Jag fattar inte. Eller Görans lag snarare. Det verkar vara väldigt så här.
ojämnt. Ja, ni ser ju. Eller ja, ni ser ju. Nu ser man bara tre personer. Men ni sa ju där innan. Att, för jag tror det var tre personer i andra laget. Och resten i Görans lag. Jag fattar inte riktigt. Här är jäkta massa personer. Och alla andra är i andra laget. Ja, så vi är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mot tre pers. Det är 8 attackers mot 3 stycken holdouts. Det känns ju ganska orättvist. Måste jag ändå säga. Okej, okay, jag tänker att... Okej, okay, alla sprang det här hållet. Jag tänkte att alla skulle ta lite olika vägar. Det känns ju smartast. Så om jag och Göran går... men man ska ju kunna ta en typ trappa här på sidan också, eller hur? Men kan du sluta gå efter mig då? Vilket tråkigt mås. Okej, okay, nu vänder han. Det kommer ju ligga stickerbombs här eller någonting. Ska inte fåna mig. Okej, okay, det verkar som att de börjar kriga här uppe. Har de i ryggen? Åh! Fan, det var ju teammate ju. Vänta, va? De satt ju bara där. De gjorde ju ingenting. Vad är det för game mode hörni? De bara satt där. De gjorde bokstavligen ingen motstånd. Jag fattar ingenting av det här. Vad är det för game mode? 5700 cash för att döda två personer som bara satt hukade. Och sen börjar vi skjuta mot en av vårt eget lag också. Men det är en annan sak. Det är en annan sak. Under 3 defenders. Ja, det... Jag förstår att det är fler i attackers eftersom att attackers har mycket, mycket sämre vapen. Men de borde ju dela upp det lite bättre. Det här känns ju väldigt orättvist. Vi får se om vi får bli attackers igen nu eller om vi byter över till defenders. Vi får se. Om det här vill ladda klart någon gång. Det här är nackdel med GTA och sådana här adversary modes är att det blir mycket laddningstider. Okej, nu hamnar vi faktiskt som defenders eller holdouts eller vad de kallade det. Vi får se hur det går. Undrar om vi har proximity mines, för det vore lite fuskigt i så fall. Det har vi inte. Men vi har stick i alla fall. Det där var ganska bra det med. Gör lite sådär då kanske. Får vi se här. Granatkastaren. De kan ju komma från det hållet. Och de kan komma från det här hållet. Jag tror inte de kan komma från andra håll. Eller kan de det? Lite osäker faktiskt. Teammates verkar vilja gå neråt. Eller? Wow! Oh! Damn! Så jävla snyggt! Såg ni? Såg ni? Han kom ju upp där. Då bara, haha, rest in pieces. Det är våra teammates tog. Fan, är du en fiende? Nej, du är en teammate. Ups. Oh shit! Lite svårt att veta vilka som är fiender och vilka som är kompisar, tycker jag. Och jäkla nya allihopa här nu. Åh, oh, mitt hopp är nu, mitt hopp är nu. Kom igen, Göran. Shit! Snyggt! Åh! Oh! Nej! Fan också! Hur många dödade vi inte där egentligen? Vi fick ju många kills. Det kan inte vara många fiender kvar. Det kan inte vara många fiender kvar. 8 kills! What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men de är ju 8 pers! Va? De är ju 8! Vi fick 8 kills! Vad är logiken? Va? Hur går det ihop? Jag fattar ingenting av det här. Vi fick 8 kills, det är 8 fiender. Och ändå förlorar vi. Det var ju åtminstone en kvar där när vi dog. Eller respawnar de? Eller är det så det är att vi ska klara oss en viss tid? Just det, för det är en timer. Just det, är därför så de respawnar när de dör. Nej, är det så det är? Då är det ännu svårare. För jag lyckades döda 8 personer och ändå vann dem. Men det är ju för att de kommer upp igen. Ja, det måste ju vara därför. Hur fan, då är det ju asvårt att bara vara 3 pers. Ja, det måste ju vara så.
Okej, nu kommer jag inte göra, nu går vi inte trappen alltså, för nu kommer ju de göra samma grejer och lägga ut stickerbombs där, tror jag. De där är nästan göra det. Vänta, de är bara två defenders nu. Det blir ännu mer otvist. De där ju slänga ut stickers överallt, för det känns som en ganska bra taktik. Men om man respawnar, då är det ju bara springa ut och kötta hur mycket som helst under den tiden vi har och inte hålla på att smyga liksom. Det är ju bara springa in som en galning varje gång. Och inte hålla på att tramsa så mycket. Jag hör bilar. Är det de som låter med sina bilar? What the fuck? Vad hände? Okej, det där var buggat till lux. Åh, där var han. Han står ju AFK i. Utan definitivt. Ja, men alltså, vad är det här? Då står de AFK. Vad är det? Kul. Kul att försöka, liksom. Vad fan. Okej, ja. Wellsump fick 2 kills där. På 2 personer. Alltså, vad... Alltså, sådär adverse remotes är oftast väl... Eller oftast ganska roliga. Typ den här. Den verkar ganska kul. Siege Fatality. Men jag tror man nästan måste spela med kompisar eller med crew. För att spela sen med randoms, det är alltså såhär, det är alltid bara en massa folk som står AFK, folk som trollar, folk som alltså bara såhär är skitdåliga. Alltså det är alltid såhär. Jag fattar inte. Okej. Vi behöver attackers igen. Okej. Ska vi ta trappen den här gången då? För de verkar ändå bara stå AFK, så kan vi lika gärna ta den snabba vägen upp. Tråkigt om de ska vara AFK så att man inte får köra seriöst. Men det var jättekonstigt att vi påkörde ryggen där innan. Kör first person då. Sorry om någon blir åksjuk nu. Blir åksjuk i GTA när man springer. Det där måste ju gå mycket, mycket snabbare än att springa upp för rampen. Där är han. Såg han. Han var uppe på taket där vi var innan. Där är en till. Rest in pieces. Vart är du då? Han har dragit. Är han här nere nu då? Han drog ner här, eller? Vad fan tog jag vägen? Vi såg honom på taket innan. Nu är det sprängt sig där uppe. Är han kvar där uppe? Jag tror det va? Vi dödade en av snubben. Ja, det har vi gjort. Bra. Jag tycker det är så svårt att veta vilka man ska skjuta på överhuvudtaget. Wells are destroyed. Där är han ju! Jag är ingen damage med den här nu. Haha! Där fick du det jävel! Nu borde vi ha vunnit här ju. Ja, gjorde vi. Nice! Match winner! Ja, hörni, jag vet inte vad det här var för 27 000 ändå. Det var ändå ganska bra. Hörni, jag vet inte vad man ska kalla det här gamen för någonting. Var det rolig? Ja, kanske. Var det tråkig? Ja, kanske. Det var väldigt orättvisa lag i alla fall. Det är, alltså såhär, 2-8. Det känns ju lite orättvist och... När Göran lyckas döda 8 pers, alltså ett helt lag, så ändå så vinner de för att de respawnar någonting, verkade det som jättekonstigt. Men nu har vi i alla fall testat det här. 12 kills totalt, det är jag ganska nöjd med. Det borde Göran också vara, jag hoppas det. Hörrni, jag hoppas att ni vill se mer av Från Hemlös till Miljonär med Göran. Jag hoppas att ni vill se mer GTA på kanalen överhuvudtaget. I nästa video så kommer vi förhoppningsvis sälja för att göra spunker så han får in lite kashinkas där. Och så kanske vi köper någonting kul efter det till Göran, vi får se. Men hörni, stort tack för att ni kollade på den här videon. Tyckte om den, tryck gärna tummen upp, skriv jättegärna en rolig kommentar. Och är du inte prenumerant än, får du jättegärna bli det också genom att klicka på prenumerera-knappen här nedan. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött allihopa, hej då! Ett stort tack till mina superlämmar. Det är Limpan 2008-11, Lukas Gamer Machine, Skånepåg, Johan Tannesson, Vendelsvede 2 Kettle, Sällström, June Eriksson, Swedish Gamer Girl och Emma Färnfors. Stort tack till er!